Och välkomna tillbaka till ännu en udda koop-omgång. Ännu en udda? Det är inte direkt normalt att två personer sitter och koopar med två olika single player-spel samtidigt. Det kan gå. Jag har farmat lite grann. Vad har farmat? Jag har musen mitt i skärmen. Jag har inte stängt av och visat muspekaren. Jag har inte stängt av muspekaren. Vet du vart jag ska eller? Nej. Fan. Inte du heller. Nej, det var länge sedan. Ja, länge sedan. Åh nej, en random battle. Jag tar på att du vet vart man ska. Vad skulle jag göra? Vad säger du? Nu skämt jag skulle till teatern. Skulle inte jag hit? Good day. Fly to the theater district. Nej, inte här än. Fan. Jag kommer inte ihåg vilken level jag slutade på sist vid inspelningen, men jag är level 16 nu i alla fall. Ja, du har slutat på min battle. Du vill ju inte levla. Nej, jag tänker ge fienderna en sportslig chans. Eller? Vadå eller? Det är det jag gör. Vad menar du? Nej, inte så mycket. Jag kan gå till puben. Och nej, de här två jag måste döda. No, it's so big. Why does everything has to be so big? Ja, jag vet inte. Allting är större. It's just a bridge. Can't escape. No! Gud, vad snabbt hon dog då. Haha! Sno magi för att man kan. Nalla magi. Oja, dödade honom. A bright future of Ace of Soul. Som ungefär. Vad är det här med? Ja, ett blue card fick jag. Kör. Ja, ah, jag spelar lite kort. Spela lite kort. Do it. Ingen som använder den så här. Den blir säkert bra. Glida in på pubben. Konversationer. Aha! Daha! Så ja, tack. Men så där kan spela kort mot. Utanför. Ja.
I can't stand up. Can you help me? Oh, nej. Så, spring ut. Spåra. Ja, alltid bra att spåra gamet. Spring, spring, spring. It's tough being popular. Oh yes, it is. Hey, an outdoor TV. Ah. Men vi kan inte storma. Storma kan man alltid göra. Oh, teatern! To the Batmobile! That's our duty! Lucky Color and Company. Ja, just det. Det är ingen hemma. Ja, om man bestämmer något då, så gör vi det istället för att stå där framför tvn och se dum ut. Det är du som har hyrt oss, för fan. Nu får du ju lösa problemet. Lös gåtan. Har du något att säga så säger det bara nej. Jag ska vara sur. The three of you plop down on the floor and discuss strategy. Is that serious? Probably think this is a game. Ja, det här är ett spel, ja. Ja. Så, nu kan vi gå runt och öppna alla hjärtliga kister. Ooh. 68 gil. 282 gil. 97 gil. Vad är det för jävla random nummer? Men det har vi ju diskuterat det här. Hitta en docka på Miniburmesia. Testing. Festing. En festing för laget. Ja, nej, men det var inget roligt där. Baku and his crew. Ja, just det, de klarar sig. President Deling. Yeah.
It's a peace proposal. Ja. Så roligt. Ja, nu kommer Cypher. Ja. Det blir roligt. Ska han få stryk? Ja, nu ska vi se. Ska vi åka till slottet? You're only going to provoke him. Nähä. Det är det som är meningen oftast. Ja. Timber team, are you watching? Ja, jajamän. Bara lite grann. Ja, för fan, nu jävlar. Det här löser jag. Jag är grymmast i världen. Ja. Var det så det var? Det måste ha varit så. Det måste ha varit. Oj, uff, nu ska vi inte göra bort oss här. Nej, håller du på att tabba dig? Nu ska vi se. Switch! Switch, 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 switch. Den med den. Tror jag att jag har gjort det rätt. Det bara var det så. Jajamän! Restrict area. Okej. Den sitter någon och sover. Snart blir det relax. Jag vill kolla GF-erna direkt. Ja, det är ju alltid positivt att göra. Spirit, HP där, jajamän. Den är klar, nice. Jag, Blåt Niklas, måste hitta prinsessan. Blåt Niklas är igång igen. Vi måste ju lösa det här problemet. It's a letter from Grimoire. Måste lösa den där förbankade Diablos-problemet. Mhm. Still skin visit me. So they had found a place to find seemed interesting and then they left. I have a favor to ask, could you deliver a letter to Atla? Oh. Skott att han glider in med en sån. Blir han verkligen in en sån? Ja, det gjorde han. Det är hårt liv då, blir det in en sån. Ja, och det är inte jag gör det där. Ja, du går bort och köper Phoenix Down än en gång. Igen? Vad gör du, pojk? Skiter du och köper Phoenix Downs tydligen. Uppenbarligen det. Med tal på det, jag undrar hur min itemsituation ser ut. Potion 60 stycken, High Potion 6 stycken, 8 efer, 1 elixir, 22 Phoenix Downs, 2 remedies, 6 antidotes, 16 eye drops och 12 echo screens. Shut your damn mouth, chicken wuss. Skit! Cypher som är snäll mot Cell som vanligt. Ja, ja, ja. Lite väl katig Cypher. Stryk på det här, ja. This is a restricted area. Ja, ja. Cell försäger sig som vanligt. Nice going, chicken wuss. Just, nu ska vi sno den sovande vaktens kläder. Dö!
Visst, kom igen. Oh, in here. Dunk. Over here. I found them. Oh no, it's a suspicious character. In here. In show here. Yourself, you bastard. What are you doing? I'm a fret for a showcase. Oh. The boy in you is telling you to come. The adult in you is telling you to back off. The boy in him is telling him to come? Come in his pants. Maybe so. Fiat engineer. You're only a little boy. Okay, so this is Earth. Oh, I'm crap. Oh, just det. Jaha, det knallar de iväg. Oh, tillsammans? Ja, no, hand i hand. Mitt i natten. Hey guys! I got an idea. Mamma, nej. Nej. Where's Cypher? Ja, han drog. Han blev rädd. Jag dök upp så blev han livrädd och bara stack. Så kommer Klimpen att förstöra allt. Klimpen kommer att förstöra allt. Det ska vi snart. Ja, spoiler alert. Det är allt. Nej, jag tänkte inte. Nej, har de hittat eran bas? They're fine. They're good at escaping. Ja, det kan jag förstå. Det är typ det enda de är bra på. Nähä. Mot fyllot. Åh! Oh. Stäng fyllot. Han har väl ett speciellt kort han var? Jag kommer inte på. Men jag tror det. Ja, fan är det. Ja, inte det nu. Ja, ni kan inte plocka om jag lägger det. Men du är ju dum. Sätt den där. Där jag kan plocka den. Just det, det finns den här hemska same-regeln här. Det är inte bra. Åh, han försöker locka mig. Blir det ingen med? Han försöker locka med dig med godis. Får du med farbror det?
Var du med på allvar, ska du få en klubba? Smaka på klubban. Pingu. Var med, ska du få smaka på klubba? Rullstol C. Ja, megafon. What are we waiting for, Koga? Let's go! Ja, att ni ska prata klart så jag kan styra gubben igen, kanske. Mm, faktiskt. Det är oftast det vi väntar på. Kan jag köpa grejer där? Phoenix Down. Tackar, tackar. Sälja någon bröst, du tror. Sälja de där G-returners, det är ju totalt färdlöst att ha. Ja, jag kan sälja Magical Lamp. Nej. This way, ja. This is it. Okej. Make yourself at home. Chief? Så släpper de lös allt som är. Ja, är det dags? Det är dags! Heja Val! Så att den som vinner, vinner ju jag. Det är bara frågan för vad jag vinner. Ja, sant. Anybody in here? Nej, nej, nej. Vart är Klimt? Det är en grej. Klimpen kan ju bli nya hjälten. Klimpen kan bli riktig hjälte, kan han bli. Det kan bli ett nytt hjältenamn faktiskt. Känner du det här? Det blir lite harrig över. Ja, precis. Ja, det är ju en legend. Hundra jag ger. Åh, vad intressant det var att prata med Zelda. Bara massa punkter. Okej. Okay. Vad kan ha varit så intressant den här gången? Det var en katt på tvn eller något. Kan vara. Kan vara. What's so funny? You're terrible! Vad va? Vad har jag gjort? Jag sa bara att han kunde vara död. What's so funny? Your face. I still hope he's alive. Ja, det är han. Du måste ju kunna slå honom lite mer. Ja, det är nört. You're mean! Ja, men vi kommer bli ihop ändå, så haha. Meanie! Bara, oh. Hårda ord nu. Fan, tår i ögat här. If you're gonna leave town, now's your chance! Jag springer inte döda grejerna. Ja, det har du aldrig gjort förut.
måste jag vara den som får röra mig sist för. Men, mera text försvaret. Men, let's boogie. What do you mean? Ja, just 12 minuters restriction på det här. Garden code. Article 8, line 7. Report to the nearest garden. Ja, jajamän. Yay! Vi har inte tid att gå in i trance nu. Vi har ett tidsschema att hålla. Det har vi. Ja, den där blir bra. Let's go! Oh, en potion, en phoenix down, en soft, en antidote, en remedy. Kan spela kort med den här gamla tant? Som är den. It's me. Klimpen leder. Oh nej. I have everyone's tickets right here. Åh, son, din lilla luring. Kom hit då. One for you. Tre till mig. Ja, ge den till Quisty så vet jag vad du vill. Precis. Ont i magen igen. Jaha. Är det där? Ont i magen hela tiden. Mm. Ja, ja, vi ska. Men jag får inte styra gubben. Det är svårt att springa iväg då. Äckligt sånt där. Jag vet inte vad jag får. I'll go hide in a bathroom or something. Ja, det gynnar dig med din mage. Klart att det handlar om Renova. Jag tror det. Du har väl sett hur hon ser ut för fan. Precis. Kom igen. Så åker det nästa. Industriområdet. Woohoo! Jag har bra minne. Vadå då? Nej, de sa bara det. Good to have a leader with good memory. Jajamän. Jag är grym. Bara för det ska jag ta lite godis. Jaha. Så. Här. Gött att vara lite överlevlad så man hittar allting i alla fall. Skräll. Open, open, open. Hämna selfie. Bara öppna dörren. Otålig som vanligt. Hi. Och du överlyckar ju bara för att springa och titta ut genom ett fönster, så är du då? Nej. Fy fan.